Ja, men då får jag säga ha god tur då. Jo, tack. Tack, ja. Ha det. Ha det, ja. Ja, på den här stigen fick man promenera på när man skulle ta sig över fjället, den 2 mil långa vägen, för att hämta hem varor. Och där uppe, om man stannar upp ett tag och tittar ner över dalen, så får man den här fantastiska utsikten över Tysdal. En stor del av sommaren så får frun sköta fåren och se till att de befinner sig där de ska vara. Och god hjälp, ja, det får hon utav hunden. Men vi vandrar ned till en smala ån som rinner förbi. Här passerar laxen, och man har faktiskt byggt som en plog med stenar, för att på så vis går det lättare att fånga fisken som passerar här. När den nya bonden flyttade till gården, ja, det var det mycket att göra. Inget indraget vatten, bara handkraft att ta till. Men Kjell, han byggde ett eget kraftverk. 1990 stod det färdigt, som sen kunde förse gården med el. Han har reparerat upp ett gammalt kraftverk som är sedan 1934. För de familjer som bodde här tidigare hade inte råd med reparationen. Men nu har det fungerat i 20 år utan problem. Så nu finns det ström som räcker till hela gården. Detta har nog svävet här i 21 år utan problem.
problem. Och det är vi väldigt gott förnöjd med. Frekvensen på 50 hertz och så är det spänningen 230 volt och så är det tre faser. Nu är det sommar och man tränger lite ström så det är bara 15 och 15 och 5 ampere. Men visst finns det mycket att göra på gården. Och eftersom det kommer många turister som vill besöka platsen måste man ju se till så att det finns både mat och husrum. Och hunden, Chapp, har legat länge och väntat på att husse ska komma hem. Ja, jag står och tittar ut över fjorden här och funderar på hur är det vintertid här uppe? Och det är fantastisk vintertid. Med lite snö på fjälltopparna, inte snö här, stjärneskin och